göra en riktig kaféklassiker och en av mina personliga favoriter, en morotskaka. Men jag kommer att hotta upp det lite och visa er tips och tricks för att få den saftigaste morotskakan. Så jag kommer börja med ägg och socker i min bunke. Grunden består av 2 ägg och sen har jag helt vanligt strösocker. Vispa det vitt och poröst. Nu ska jag i naturell olja. Rapsolja, matolja, vilket som. Men det ska inte ha någon smak. Du vill inte att det ska ge någon extra smak till kakan. Så en tunn stråle bara under omrörning. Nu ska jag bara blanda samman vetemjöl, salt, bakpulver och bikarbonat, malen kanel och ingefära. Ingefära tycker jag ger en värme till kakan som är jättetrevlig. Så bara i bunken och så vispa runt lite så att det inte blir några klumpar. Jag har även i kokos i min morotskaka. Jag tycker att det är otroligt gott. Det är en av mina favoritingredienser. Plus att det ger lite textur till kakan. Så i med det här i mjölet, i bunken och sen är det dags för att riva morötter. Smeten har precis kommit samman och det är dags att riva morötter. Jag kan riva direkt ner i bunken, men det går självklart jättebra att göra det för hand. Så bara i med morötterna och så på med maskinen. Min smet är färdigblandad och det doftar faktiskt helt fantastiskt redan nu. Kokosen, ingefäran, varma kryddiga dofter, sånt älskar jag. Nu ska den här bara in i ugnen, 175 grader ungefär, 45-50 minuter. Övergrädda den inte. Morotskaka är en sån som precis när den är klar, ta ut den, låt den svalna helt. Och låt den svalna ganska länge, för att då kan den stå och dra sig. Den får liksom gosa ihop sig med alla smaker själv. Och så kan jag börja med min frosting sen. Kaka är färdiggräddad. Den ska få svalna helt och hållet. Och medan den gör det ska jag göra min frosting. 3 ingredienser. Rumstempererat smör, cream cheese och florsocker. Sen kan du ju självklart smaksätta det här med till exempel citronskal. Kanske dekorera med lite nötter. Men det här är en typisk klassisk och ett bra grundrecept. Här har jag helt vanlig naturell cream cheese, Philadelphiaost. Ta den naturella. Ingen smak och gärna full fett. För att den har en textur och den är mycket krämigare självfallet. Så att ta gärna den. När du jobbar med florsocker så sikta det gärna för det klumpar sig så himla lätt i paketet. Så tillsätt lite florsocker nu i smöret och färskosten lite pö om pö tills det är riktigt vitt och krämigt. Jag brukar lägga min kaka upp och ner just för att jag vill ha en så slät yta som möjligt för min frosting. Så den är vit, slät och krämig. Så nu ska jag egentligen bara bre på och sen är det dags att servera. Det här är faktiskt en av mina favoritverktyg. En helt vanlig spatel. Lätt att bre ut frostings eller på cupcakes eller egentligen bara på en bulldeg. Så väl investerad. Så nu är det egentligen bara att bre ut. Jag brukar faktiskt lämna kanterna, precis som de är, och bara frosta toppen. Min saftiga morotskaka är färdig. Kokos, ingefära och kanel har fått satt smak på den här. Enkel att göra och otroligt poppis bland gästerna. Hej då!